och välkomna till det första avsnittet i hur man kommer igång med Scratch. Idag ska vi prata om hur man sätter upp ett eget konto för att jobba med Scratch. Och det första man behöver göra är att gå till hemsidan som är scratch.mit.edu. När man väl har kommit in på hemsidan så kan man komma igång direkt med att skapa genom att trycka på skapa uppe till vänster. Men vad vi kommer att kolla på är hur man skapar sitt eget konto så att man kan ha kvar sina projekt. Och det gör man genom att trycka på gå med i Scratch uppe till höger. När man trycker på den rutan så kommer man in till den här skärmen där man måste välja ett Scratch-namn. Då är det viktigt att välja ett Scratch-namn som inte innehåller några symboler förutom bokstäver. Och det måste också vara ett namn som är ledigt. Du måste också välja ett lösenord och lösenordet kan inte vara någonting som innehåller konstiga symboler heller. Och välj ett lösenord som är lätt att komma ihåg så du inte glömmer bort det. När du väl är klar med det trycker du på nästa och då kommer du hit där du får säga hur gammal du är och vilket kön du har. Du måste även säga vilket land du kommer ifrån. Om du är ett barn så måste du dessutom ange din förälders e-mail. Och sen trycker man nästa och då är det klart.